Jesper, du är invald i Sveriges Golf Hall of Fame. Vad har du för tankar kring det? Det är ju fantastiskt kul. Oavsett vilken karriär du har, bara håller på med, om det är golf eller hockey eller fotboll eller ja, till och med musik, så är det bevis på att man har gjort någonting som ja, betyder något och sen uppskattas av andra. Du bor ju i USA, men här blir du då i Sverige som du väljs in. Det är kanske också speciellt. Ja, men i Sverige är ju... Än idag så säger vi alltid när vi åker till Sverige, nu ska vi åka hem. Så det är, och det tror jag inte beror på var i världen du kommer ifrån. Så mycket människor jag träffar runt hela jordklotet, så är det alltid där de startar, där de ja, är födda och växer upp i början. Det är det som blir hem till slut, oavsett var man hamnar. Hur kom du in? Hur kom det sig att du började spela golf? Ja, det var ju min pappa då som blev golftokig på grund av Sven Tumba, som vi har mycket att tacka för i svenska ja, golfhistorien. Men i alla fall så han blev då galen och grävde upp våran tomt. Gjorde puttinggriner och bunkrar och en driving range med flytbollar. Och han höll på där nere hela dagarna och jag var inte så väldigt intresserad, måste jag erkänna. Utan han försökte få mig till slut för att tvungen att gå ner och kolla vad han höll på med. Och då blev jag hooked, så att säga. Och sen spelade ju han och jag väldigt mycket tillsammans när jag växte upp då. Och jag var inte sådär en jättetalang. Jag tror jag hade faktiskt 26 i handicap när jag var 13 år. Så det var inte så att det var någon raketkarriär direkt. Men jag kommer ihåg i alla fall att jag älskade att träna. Och stod där i timmar. Ja, som tur var på svenska sommaren så finns det många träningstimmar. Men jag utnyttjade de flesta av dem. Jag har läst någonstans att du inspirerades av Colgate Cup. Colgate Cup var det som gjorde att jag blev intresserad av tävlingsgolf, kan jag säga, och ville prestera. För det var lite halvtråkigt att åka runt och spela med föräldrarna hela tiden och sådär. Sen måste man tänka på det. På den tiden fanns det inga golfbanor. Alltså vi åkte ju till Roslagen till exempel och spelade golf, vilket var nästan en timme bort. Och sen fanns det ju Täby golfklubb då. Alltså det blev ju bäst med min pappa spelare. Så det här med Colgate Cup och så vidare, man tävlar helt plötsligt mot andra juniorer. Det var det som gjorde att det blev väldigt roligt efter ett tag. Man kan säga att din bana inom golfen sammanfaller rätt mycket med vad vi kan säga den svenska modellen. Colgate Cup, du gick golfgymnasiet, du fick landslagsuppdrag som pojkspelare, du kom in i Volvo, Team Volvo. Du gick på college, alltså det som idag fortfarande är stegen för att utveckla en svensk golfare. Så har du tillhör de första som gick den resan. Ja, om Sverige har en så kallad modell så gick jag väl den modellen då. Men utan att veta om att jag gjorde det faktiskt, för det var aldrig någon tanke bakom det att jag skulle ja, spela juniortävlingar och så vidare och sen hamna få junioruppdrag och sen då... Jag tror det var Rolf Wirhed som valde mig att få vara med i juniorlandslaget. Och så varje steg i den här processen blev en boost. Och sen var det som säger då, golfgymnasiet. Sen åkte jag till USA på college så fick jag chans att vara med i Team Volvo efter några år. Så när jag tänker tillbaka så har det ju gått alla de här trappstegen som i meningen man ska gå in i svenska modellen. Men jag måste erkänna att det var ingen av stegen som jag tänkte på då, att det här är nästa steg, utan det bara blev så. Att söka in på golfgymnasium var väl ändå ett rätt så stort steg för det. Det var ju precis i början när de fanns. Ja, det var ju visserligen. Och jag uppväxt här ute i Åkersberga, så det var ingen jätteresa. Jag var inte i Danderyd. Men det var ett litet äventyr i sig. Och träffa ju fantastiska ledare och tränare. Kamrater i laget, så att säga, i golfgymnasiet då. Men Don Cocking bland annat var vår tränare i början och det är ju väldigt roliga minnen jag har från den tiden. Man kan säga att de svenska flickorna var ju lite föregångare, eller damerna, på de här stegen. Pia Nilsson och Charlotte Montgomery åkte över till USA. Liselotte Neumann slog igenom på Europatouren. Väldigt starkt och vann sen US Open. Hade det någon inverkan på er som var pojkar eller var det en helt annan värld? Jo, men det är ingen snack om att damgolfen inspirerade oss här på den tiden. Och sen måste man komma ihåg var vi kom ifrån på den tiden.
Vi hade ju alltså nästan bragdmedaljer till de spelarna som gick under 300 på 72 hål i tag på amatörtävlingar. Det var en stor grej. Och sen gick det då i olika steg. Sen det här med att ha chans att vinna på Europatouren var ju väldigt stort. Så de här tankarna att åka till USA eller vinna en major på den tiden, det var ingen som riktigt trodde att det skulle gå. Men tjejerna banade ju iväg för den, att det skulle vara möjligt i våra vildaste fantasier i alla fall. Men som du säger, så var de första åren så var det inte så, du var inte som en sån där rakettalang som Magnus Persson eller en del andra, utan du fick kämpa dig upp, var det så? Ja, som sagt var jag var ju inte så där jättebra. Jag var väl som sagt var jag hade 26 i handicap när jag var 13 tror jag. Sen gick det väl hyfsat snabbt till runt 15 års ålder när jag fick komma in på golfgymnasiet, men några mästerskap och så där var det inte så att jag... Men du blev juniormästare? Jag blev juniormästare till slut, men det var inte så att det hände varje tävling och så vidare. Utan jag kommer ihåg att jag tränade väldigt mycket. Och det här kom lite från, tror jag, att jag tyckte det var lite pinsamt att komma, placera mig dåligt hela tiden. För alla visste vem jag var. Jag var ju Bosses son hela tiden. Och det tror jag var en av mina sporrar, så att säga. Att lyckas på egen hand och sätta dit ett namn som inte är bara bostadsson utan blir något eget då. Och det gjorde att jag tränade väldigt mycket. Och sen älskade jag att träna. Jag älskade att stå i en bunker hela dagar och chippa eller vad det nu kan vara. Och det gjorde att resultaten kom till slut. Lite Björn Borg-syndrom? Ja, det var nog lite Björn Borg-syndrom. Så där att, och därför tror jag valde att en singelsport så att säga, istället för lagsport. Jag höll på med allting, om det var fotboll eller hockey eller vad det nu var, men jag älskar med golfen, att man kunde träna precis så mycket man ville. Och det var inga tider och sådär, att nu ska vi träffas klockan 2 och så har vi lagträning till 4, utan här kunde man ju störa från när solen gick upp till solen gick ner i stort sett, och det var det som jag tyckte var så fantastiskt med golfen. Sen kom din islossning 1988. Du vinner dina första proffstävlingar. Ramlösa Open på Rya, Odense. Och du vinner kvalskolan till Europatouren. Och den här så kallade svenska touren var ju väldigt stor. I alla fall tyckte vi det på den tiden. Att det var ju, vi hade till och med kompisar från USA som flög hit på sommaren och spelade den svenska touren. Och det kom hit från hela Europa. Så det var väldigt stort att vinna de här första mästerskapen på svenska torn och få några titlar under bältet när man nu väl har blivit proffs. Och sen det här stora steget att ta sig ut på Europatouren är ju någonting man då åker dit och vill helst bara få ett kort. Men så att jag vann den är ju sån här jätteroligt minne, och speciellt för att Vijay Singh tror jag kom tvåa. Och jag tände en cigarr redan på den tiden, men det var faktiskt en kompis i USA som skickade med den en gång och sa att om du nu spelar bra och får ditt kort, tänd då en cigarr där. Och sen blev det så faktiskt att jag gjorde det på de flesta tävlingar jag vann som proffs. Alltså när man tittar på de segrar du har, så har du ofta vunnit med väldigt stor marginal. Det har varit mycket, rätt så mycket, ner till tvåan ofta. Om man säger så, att leda en tävling, det innebär en hel del press och så vidare, så det på ett sätt sporrade mig att få ännu mer fokus, och jag tyckte det var skönt att leda med så många slag som möjligt, för då kunde man liksom tappa på slutet, tänkte jag, i alla fall tanken när man spelar då. Man bara gör en birdie till, ja men då kan jag ha råd att göra en bogey på slutet här någonstans. Så sen blev det bara så att jag vann med stora många slag till slut, för att jag bara fortsatte. Sen helt plötsligt var tävlingen slut och det var så här, vad skönt att det blev ingen bogey på slutet, utan jag vann med massa slag istället. Men du har väl varit rätt mycket en känslospelare, en humörspelare? Särskilt i början åtminstone. Som junior och så vidare var jag väldigt upp och ner, och det var ju, alla som spelar golf vet ju, det är inte ett lätt spel att tygla alla känslor och så vidare med, men när det gick bra då spelade jag väldigt bra, och sen när det gick dåligt kunde det gå sämre. Men det är ju någonting man lärde sig med åren, det här, hur man ska få de här topparna och djupa dalarna att bli lite jämnare, men det tar sin tid. Sen gör du ju väldigt bra resultat på 90-talet i Skottland.
Både med andra placeringar i The Open och du vinner Scottish Open. Har de banorna passat dig särskilt bra? Jag vet inte hur jag ska förklara mina framgångar egentligen på i Scottish Open och British Open och så vidare. För när jag var där som amatör så tyckte jag inte det var så jättekul att spela de här banorna. Det var alltid dåligt väder, tyckte jag, blåste mycket. Men sen började det passa mig eftersom jag gillade att skruva bollen väldigt mycket och slå lite olika slag. Att ju tuffare det blev och ju mer det blåste då så kunde man inte bara ha ett slag i bagen. Och det passade mig en hel del att kunna spela lite mer med fantasi och slå lite olika trixiga slag ibland. Slå väldigt låga slag, en sån här stinger typ som Tiger gjorde sen några år senare. Men, och bara få runt bollen. Ja, det är lite, vad ska man säga... Man måste se många alternativ på slagen när man spelar just de typen av banorna. Och det var det jag älskade, det typ av spelet. Den förmågan att vara kreativ i spelet, kommer den från den här träningsviljan som du hade redan som ung? Ja, jag tror det här med att slå många slag kom från att jag slog ju väldigt mycket, jag tränade väldigt mycket, så det var för tråkigt att slå samma slag hela tiden, så jag började slå lite olika slag. Låga fejdar, höga dråar och så vidare. Sen blev det så. Sen måste jag erkänna att det var många gånger att prova de här slagen till fel tillfällen på banan sen. För bara för att tyckte det var kul. Och det ibland kunde kosta med tävlingen också. Du är en av de första från Europa som väljer att flytta över till PGA i Amerika. Mm. Och varför valde du det? Och var det inte ett väldigt stort steg för en europé? Ja, på den tiden var det inte vanligt alls att någon drog över till USA och spelade. Jag tror inte någon hade gjort det faktiskt på heltid. Utan jag gick visserligen på college där över, så det lockade ju på det sättet. Och sen blev det när jag vann Scottish Open. Så tänkte jag, nu har jag ett gratis år på mig och åka till USA. Det var då jag åkte till Torskolan. Och sen höll jag väl på att vinna. Jag kom tvåa på den, ja. Och sen fastnade jag där. Men det var ett naturligt steg för mig faktiskt. För det har alltid varit drömmen var att spela på PGA-touren. Och när jag kom till den här torskolan måste jag säga, då hade jag spelat 7 veckor i rad på Europa-touren. I långkalsonger, regnställ, ja, paraply, vantar och sån här värmare i fickorna. Så kom jag till Palm Springs och bara, det här är ju paradiset. Jag vet inte varför jag inte var det här förut. För det var ju alltså fantastiskt. Det var inte blåste ingenting. Det var väl 24-25 grader varje dag och bara knallblå himmel. Så det är bara det här ska jag stanna och spela. Hur blev du mottagen? Ja, jag hade ju spelat med några från USA och USA-touren så innan med Daniel Kapp och så vidare. Så Payne Stewart och Marco Mira och sådana där kände jag ju lite grann. Men sen på touren som det var, för jag var första svensk och så vidare, så blev det väl... De tyckte det var väldigt kul med en svensk. De undrade till mig om vi spelar golf i Sverige. Men det fick jag bevisa att vi gjorde det till slut. Och sen måste jag tänka på att det är väldigt många svenska ättlingar i USA. Och USA är väldigt stolta över var de kommer ifrån. Så det var ju många ställen jag kom på att spela på tävlingar där det var många som kom fram och sa att hej, jag är från Sweden. Och så var det någon farfar till slut. Men, jag undrar om det inte var du och vi, Jai Singh, som var de första som liksom blev bofasta på PGA-touren som kom från andra länder. Jag tror, för om man tänker tillbaka, så var det ju Sevi och Sandy Lyle och det var ju väldigt många som åkte över och spelade. Men de spelade ofta bara några tävlingar, så jag tror jag faktiskt var först från Europa-touren och åka dit på heltid. Och på grund av att jag och Vidje här spelade mycket tillsammans och han var en av dem som kom över också då, så reste vi runt och fortsatte träna väldigt mycket tillsammans även på USA-touren. Och vi har väl stängt många rancher tillsammans. Sen går det några år och du blir femma i din första tävling. Det är ju duktigt. Ja, min första tävling på USA-touren kommer jag ihåg som det var igår faktiskt. För det var väldigt nervöst och det här var ju pressen då att man ska få in en viss summa och klara kortet. Och vi kommer till Hawaii och jag skjuter 63 tror jag, sista varvet för komma femma. Och då tänkte jag, det här är ju redan klart. Och alla sa till mig, fan, fortsätt bara spela lite så här resten av året så är du klar. Och sen spelade jag ganska bra och vet jag inte vad jag fick för mig, men då var det kaxen att jag drog tillbaka till Europa på sommaren sen. Och sen struntade jag i USA-touren resten av det året. För jag tänkte, alla sa att du är klar. Sen kom jag typ bara 100,
23an och sen så klarade mig precis. Så det var lite nervöst här de sista tävlingarna faktiskt. Men efter några år så kommer din stora framgångsvåg kring sekelskiftet. Du vinner 5 tävlingar på PGA-touren. Ja, och jag var ju med och nosade många gånger innan jag vann på USA-touren. Jag tror faktiskt jag kom 2-5 gånger året innan när jag bröt igenom och vann i Phoenix. Men just det här med att vinna på USA-touren, det var ju någonting man hade drömt om hela livet. Och det var inte många från Europa som hade gjort det överhuvudtaget, förutom några som hade vunnit av majors och så vidare. Och sen att jag fick göra det i Phoenix, som alla som har sett den tävlingen vet hur det är. Jag tror det var 185 000 som var där och tittade på söndagen. Och de har lite av Super Bowl party samtidigt, så det var ju en väldig fest när jag vann. Och det var ju... Ja, det är svårt att slå när man säger bara känslomässigt. Det är så att vinna sin första tävling när man får det med den enorma publiken som finns där. Och man blir väl ett väldigt stort namn när man har vunnit några tävlingar. Många vinner en tävling bara, men har man vunnit 4-5, då är man plötsligt ett stort namn. Ja, och jag har inte varit någon som direkt har slappnat av med framgång, utan det var mer motivera mig att prestera ännu mer. Så när jag vunnit första så vill jag absolut vinna den andra så fort som möjligt, och sen helst den tredje, fjärde och så vidare. Och sen fick jag göra det. Men jag måste erkänna att det var ingenting som lättade på pressen och så vidare när man har vunnit 1, 2, 3, utan den finns ju alltid där. Man vill alltid att fortsätta, och som jag kommer ihåg Vijay Singh till exempel, han var alltid orolig varje år för att han skulle missa kortet. Så det här är någonting man har bak i sig sen när man börjar att hålla på och bara, ja, försöka prestera bättre och bättre varje år. De här åren så blir du också vid 3 tillfällen captain's pick i Ryder Cup. Och det är ju också någonting som du är väldigt känd för, att inte tror jag har förlorat en enda foursome eller fyrboll. Nej, det har jag faktiskt. Jag har faktiskt delat eller vunnit alla dem. Och sen tror jag väl en ändra från Europa som har fått 3 wildcards i 3 olika Ryder Cup. Jag vet inte, det är inte så vanligt. Grejen var att jag spelade i USA-touren då, så jag kunde inte kvala på Europavägen. Och sen hade de inte de här världsrankingen som kvalificerade sig och så vidare. Så man var tvungen att komma hem och vinna några för chans att spela, kvala in sig på Europatorsvägnar. Men Ryder Cup är ju... Om man tar alla meriter och sådär, det är ju fantastiskt. Det går svårt att förklara för alla som inte har varit där, men Ryder Cup är väldigt speciellt. Om man tar dina framgångar på PGA, Ryder Cup och dina andra placeringar i The Open, vilken del lever starkast kvar i minnet? Ja, om man säger att ha chans att vinna major och så vidare, är ju speciellt att vinna, ja, första svensk och vinna Scandinavian Masters, och självklart fantastiska minnen. Men Ryder Cup, ja, det är svårt att slå det alltså. Den energin och den känslan och den volymen på publiken och vad ska man säga, entusiasmen som finns från publiken just under Ryder Cup, den går inte att få någon annanstans. Det är väldigt sällan du ser spelare stå fistpumpa och high-fiva varandra på första hålet klockan 9 på morgonen. Det händer inte många andra tävlingar. Du är fortfarande den spelare som har näst flest Ryder Cup-matcher och näst mest vunna poäng. Och det kommer nog inte att ändras, kan man väl förutspå som det ser ut. Ja, den statistiken visste jag inte om. Du är rätt så ensam där som tvåa. Stensson är ju har ju spelat fler gånger. Ja, de Ryder Cup jag spelar kommer bara att jag spelar väldigt mycket. De första 2 spelar alla matcherna tror jag, och sen på Belfry spelar väl 3 eller 4 så. Men jag vet inte vad det är, men just i foursome och bestball så har det alltid känts väldigt bra. Jag kommer ihåg första året vi spelade på Valderrama, då spelade jag med Per-Olof Johansson. Han är första matchen ut. Och jag tror jag skulle slå, jag kommer inte ens ihåg någonting. Jag bara frågade på var den tog vägen till slut. Men i alla fall, då är det här en ganska rolig story, för då är vi 2 ner. Och... Men det känns väldigt bra och Pu spelar bra, fast varje gång Sevi kommer ut så är Pu ute i skogen. Så det, i alla fall kommer Sevi på 11:e hålet och säger: Jesper, who do you want to play with this afternoon? Och jag säger, varför this afternoon? Jag spelar vid Per-Ulrik här liksom. He's out.
Och det, jaha, det är konstigt. Vi kommer vinna våra matcher. Jag vet att vi är två nu, men vi kommer vinna den. Jag lovar. Han bara, jag måste ha nytt lag. Och då fick jag spela, då fick jag välja Garrido då, på elvan. Och Puk kom fram till mig och frågade, vad sa Sebi? Han sa bara, kämpa grabbar. Och sen till slut vann vi ju matchen. Det bara kändes så. Och så har det känts faktiskt de flesta partners jag har haft, att vi tar det här alltså. Och var det kommer från vet jag inte. Jag tror det finns den här, vad ska man säga, förtroende till varandra. Och sen, och ingen gnäll om någon annan slår bort sig. Ja, då får man kliva in där och rädda upp och sen tvärtom och så vidare. Men det har alltid varit väldigt roligt tycker jag. På den andra Ryder Cupen på Brookline, då spelade du ju med Sergio Garcia. Och just det, andra Ryder Cup på Brooklyn, då skulle Sergio ha sin första Ryder Cup. Han var ju bara en liten grabb, jag kommer inte ihåg hur gammal han var, men han var inte gammal i alla fall. Och jag vet inte var jag fick, varför, men då åkte jag en liten dag tidigare och skulle få honom att känna sig lite trygg, och vi spelade in på det svaret tillsammans och så vidare. Och sen blev det bara att då körde vi första matchen ihop. Och vi fick en sån här enorm kemi tillsammans och spelade ju fantastisk golf. Jag tror vi sköt 59 eller 61 varv. Jag tror att vi spelade andra matchen, tror jag var så här 7 under efter 10 år. Och sen satte han och igla på sista 9 och det var en sån här magisk partnerskap. Så jag vet inte vad som hände egentligen, men jag försökte i alla fall så gott jag kunde tygla honom, för han hade energi som räckte gott och väl för båda två. Sen har vänskapen fortsatt? Sen har vi varit vänner många år efter det, och han har varit hälsa på i Florida och så vidare. Jag såg en bild när Annika spelade Colonial. På inspelsvarvet så följer du och Sergio med henne. Ja, och det var en annan stor grej tycker jag i karriären. När Annika som första kvinnan och spelar på USA-touren då. Och vi spelade in tillsammans där, och jag tror hon, som jag sa förut, så många damer öppnar portarna för herrarna från Sverige, så tror jag hon motiverar många andra tjejer liksom att komma till en ny nivå när det gäller spelet, vilket Annika har gjort genom hela sin karriär. Du har ju träffat alla de här stora namnen under de sista 30 åren och spelat med dem. Vem är det som har liksom fastnat mest hos dig som den stora upplevelsen att spela med? Ja, men Sevi var ju väldigt, han hade ju allt. Han hade karisman, han hade energin, han hade slagen, han hade precis allting, och plus att han i stort sett alltid vann. Så det är svårt att komma på någon annan som hade. Och du gick i särspel med honom? Vi spelade faktiskt på Mallorca, så spelade vi 6 hål playoff. Och det var inte så att det var 6 hål, det var liksom sudden death, så liksom vi delade första 5 hålen. Och jag vann ju i stort sett första 5 hur lätt som helst. Jag menar, han var ju överallt. Och jag fram, visst var det svårt hål, men jag slog fram järntre upp på green någonstans, och han var ju både höger, vänster, så han liksom helt plötsligt 25 meter för par och bara varje gång, och man stod ju såhär bara 1000. Och till slut vann han. Men av alla jag spelar med så måste jag säga, han har väl den, man säger så här, jag skulle bara gå ut och titta på honom när han spelar dåligt, och det skulle vara fantastiskt. Du fick Niklaus till att vända upp sin keps. När Jack Nicklaus vände upp sin keps på British Open, det är ganska kul minne. Jag faktiskt sparade den bilden och fick honom att signera den några år senare. Så den har jag faktiskt hemma på väggen. Det var ju ett sätt att ära dig. För det var ju, om man ska säga, det var ju första chansen jag hade vinna British Open. Och då fick jag ju spela med, eller fick spela, men jag blev lottad med Jack Nicklaus första 2 dagarna. Vilket i sig var ju otroligt att spela med en sån legend. Och sen spela så bra som jag gjorde. Och sen då på lördag söndag blev upplottad med Tom Watson. Så det var en väldigt speciell vecka. Och sen dessutom spela bra med honom. Så det var ju mer än man kunde drömma om när man växte upp. Någonting som du har blivit väldigt känd för, det är ju att du ger publiken mycket när du har spelat.
dina kläder, klädval har blivit kända, ditt sätt att uppföra dig, kepsen, cigarren. Har det där varit viktigt för dig eller har det varit medvetet eller har det bara kommit? Ja, det är väl både och ska jag säga. Det är väl, golf kan ibland vara en väldigt lätt sport att stå ut lite i och bli igenkänd. Man behöver inte göra så väldigt mycket faktiskt. Men det var sin fördel att jag klädde mig lite annorlunda. Jag och Johan Lindeberg kom ut där med helt ny stil på golfkläder måste man säga. Det var väldigt många som höjde ögonbrynen i början. Jag tror första tävlingen när jag gick ut med hans kläder så fick jag inte ur bollen ur hål för de var för tajta byxorna. Så jag fick pickadden ta upp den varje gång jag satt en putt. Jag tror jag sköt faktiskt 63-62 sista två varven. Och sen det här med uppvikt caps tyckte många var väldigt kul. Så det var ju bara en grej jag provade för skojs skull i början för att få lite solbränna när man var i Florida och tränade på vintrarna. Och sen, sen provade jag en hel del galna saker som journalisterna tyckte var väldigt kul. Så det var många segment som gjorde att jag stod ut lite grann. Men du tycker om att vara en entertainer? Ja, jag tycker att man måste bjuda lite på sig själv när man håller på speciellt i golf. Då, som, jag ska inte säga att det kan vara tråkigt, men jag höjer ju, vad ska man säga, tävlingar om det finns lite personligheter och några som bjuder på sig själva. Lee Trevino tänker man ju tillbaka. Det fanns ju väldigt många för Payne Stewart som jag är väldigt god vän med. Och idag finns det också massor, men jag kommer att de betyder väldigt mycket, de här gamla. Och som jag säger, Seve bjöd väldigt mycket på sig själv, fast på sitt sätt då. Men han fångar ju verkligen publiken och det är inte alla som kan på det sättet. Och du har det med familjen som bakgrund? Ja, sen har jag en pappa som är entertainer och komiker. Och visst har jag lärt mig lite grann, ska man säga, hur man kan spexa lite på presskonferenser och så vidare. Och det har ju hjälpt en hel del. Och sen som sagt, som att jag provar lite skumma grejer med meditation och lite yoga. Och jag älskade matematik och lite problem och så vidare. Så var det väl lite annorlunda mot vanliga golfaren. Ja, vilket är en konstig kombo, för jag älskar ju, om man säger, mina föräldrar ville att jag skulle bli programmerare egentligen när jag skulle satsa på golf. De tyckte det var det dummaste de har hört. Det här med golf var ju väldigt för riskabelt och osäkert. Men sen är det konstigt då att jag faktiskt blev väldigt, väldigt känslospelare. Jag spelar ju väldigt mycket på känsla bara och jag har aldrig funderat på sving och så vidare. Så det är väldigt konstigt att jag är ganska analytisk och gillar logik och sådär på ena hållet. Men när det kom till golfen så var det bara totalkänsla som gällde. Så det är ganska skum kombo där. Ja. Vad har du för mål idag? Vad jag har för mål med golfen i allmänhet? Ja, svårt att säga. Jag tycker väldigt mycket på gång hela tiden. Jag har ju två barnbarn till exempel. Jag är ofta här ute och hälsar på mina föräldrar. Det är mycket sånt. Och sen har vi haft en tv-show i massa år. Vilket, om man börjar räkna efter, är ganska otroligt. På de 4 åren vi hade vår tv-show spelade vi faktiskt in 1 år av våra liv. Vilket är, nu när jag tänker bak, det är en hel del. Så visst har det hänt en del. Så det kommer ju säkert nya roliga projekt hela tiden och vem vet. Jag spelar ju fortfarande på Champions Tour i USA då, men jag vet inte, alltid lockar mig att göra lite annorlunda saker. Och jag sa faktiskt, jag tror när jag fyllde 30, att spelar jag golf när jag är 40, ja, då får ni fan slå till mig. För då har jag inte många intressen och spelar jag när jag är 50, ja, då får ni fan skjuta mig. För då jäklar. Och här är man nästan 60 och spelar fortfarande. Men tränar du fortfarande? Jag har ju alltid varit en träningsnarkoman, så jag kan ju inte låta bli. Och sen är det här att jag hatar ju att spela dålig golf. Så jag kan ju inte, så många spelar liksom, spela ett halvdant varv och sen åka tillbaka på hotellet och relaxa lite. Utan jag måste ju stå timmar på ranchen då. Och det har väl gjort att nacke och rygg och handleder har vi slitits lite grann. Så jag är lite ondare att träna så mycket nu för tiden, men när kroppen känns okej så ja, visst, jag tränade så gott igår.
Ditt perspektiv på den svenska golfen idag, vad är den? Jag är ju fortfarande väldigt imponerad vad Sverige presterar i golfvärlden. Det kommer ju nya talanger, nya fantastiska spelare hela tiden. Så visst kommer vi få nya världsstjärnor, det är ingen snack om saken. Ditt starkaste minne överhuvudtaget från din karriär? Mitt starkaste minne. Ja, en av de största är ju faktiskt när jag vann Scandinavian Masters på Barsebäck som första svensk. Dels för att tävlingen har betytt så mycket genom hela min karriär. Och sen då att jag var så nära vän med Sven Tumba som startade tävlingen en gång i tiden. Och där mitten på 90-talet var det ju enorm golfboom på gång. Så jag kommer bara ihåg den här enorma publikströmmen som var där. Och när jag satte upp den på 18:e hålet där de släppte repen och alla bara välde in. Jag höll faktiskt inte på att komma ut där till greenen. Men det var en sån där otrolig känsla, upplevelse att få vara med om. Och sen få göra på hemmaplan inför familj, vänner. Min fru var gravid. Det var mycket sen som spelade in och gjorde att det är nog en av de största höjderna jag har när det gäller golfen. Ja, The Open har en väldigt speciell atmosfär, en väldigt fantastisk atmosfär när man är där och spelar. Dels är fansen så otroligt golfkunniga och de älskar att se när spelarna försöker lite olika slag. De vet svårigheter med slagen om det blåser så mycket och så vidare. Och sen det här med att det är med linksbanor, man kan inte alltid veta hur bollen ska studsa och så vidare, så det är många aspekter på det sättet som spelar in. Och sen det här med höga ruffen och att du kan till exempel, som jag gjorde några gånger, putta från 100 meter från green. Det var en sån sak som jag älskade. Men jag skulle säga just energin och atmosfären, det är inte riktigt som Ryder Cup på det sättet, men det var ju väldigt, de stödde den väldigt mycket på British Open. Och jag kommer ihåg, det var ju väldigt många första gången jag hade chans att vinna som det här med come on boy, det här, och de tyckte det var väldigt kul att jag var en okänd från Sverige som dök upp där. Och det var inte så att de bara höll på dem från England eller Skottland eller Irland och så vidare. Så fort det dök upp någon ny som de gillade lite grann, då var de väldigt, vad ska man säga, visade väldigt rejält att de stödde en. Är du en sån person som tänker bakåt eller framåt? Man ska ju leva i nuet, säger jag. Men jag är inte sån som tänker tillbaka på gamla missar. Eller, då måste jag säga mer framåt. Så varje gång jag haft en dålig då måste jag säga bara framåt istället. För varje gång jag har gått dåligt så har jag bara tänkt framåt och försökt träna mer och få lära mig av det misstagen jag har gjort. Och sen har det gått bra, då vill jag bara spela ännu bättre. Så det är nog bara framåt. Så det finns ingenting i den här långa golfkarriären som du har tänkt att jag borde gjort så istället? Alltså vad gäller större val? Som jag sa tidigare, jag gjorde aldrig någon riktigt medvetna val så att nu ska jag gå på golfgymnasiet på grund av det här och jag ska bli så här för nästa steg ska vara det här, utan det bara mer rullade på. Jag tränade så kände så lite på en flax, kom jag med juniorlandslaget och sen spelade jag bra där och så hamnade jag med i landslaget för att åka på VM i både Hongkong och Venezuela och sen skulle man bli proffs och så blev det och sen så spelade man i Europatouren och så skulle man över till USA och så alla valen kändes naturliga och bra och visst har man slagit vissa slag och så vidare som kanske inte var de smartaste men de var ganska roliga både när man slog dem. Alla som spelar golf vet ju att golf är en både kärlek och hatsport. Det är ju mycket känslor som rör sig upp varje gång man spelar ett varv. Så visst har jag väldigt roligt, men det är många gånger alltså som det bubblar inom en och man har blivit besviken. Och jag vet inte, även proffsen säger många gånger så här, nu ska jag tusen aldrig mer spela det förbannade spelet igen. Så är man där nästa dag och tränar precis som alla andra. Men jag skulle säga att största delen av karriären har varit väldigt kul. Men det är ju golf. Alltså det är
Det är inget, det är love, hate. Det är inget enkelt yrke att ha. Nej, så mina föräldrar hade ju rätt där när de sa att golf är väl inte det mest stabila man kan hålla på med som karriär. Utan om man tänker på det så kanske det hade varit bättre val att bli hacker, programmerare nu för tiden och kunna bryta sig in på de största sajterna. Men jag tror golfen har givit en hel del. Men man lär sig så otroligt mycket om sig själv varje gång man spelar en runda golf. Det är ju, jag bara pratade med någon häromdagen om det här med golf. Alltså, i början man är ute och spelar, har chans att vinna, börjar ens tänka på att vinna. På 12, 13, 14 så visste man att då har du inte en chans. Alltså. Så det var ju många sådana här berg- och dalbanor hela tiden. Man kämpar med sig själv inombords hela tiden. Self-talk och slåss med de onda demonerna man har i huvudet hit och dit. Och slå inte dit. Ja, det är mycket sånt där som... Och när man då övervinner dem, då blir det en otrolig glädje och fantastisk känsla då.